kwam zij, o lille skirt, hoppa uit de skogen. Då kom skalman, trampade svamp, snubbla på en katt. Bamse sa, kom hit, kom hit, kissele kiss eller kissemiss. Så ska du få en köttbulle när vi kommer fram. Snart så såg de farmors hus långt upp på kullen. Lille skurt han sprang så fort hela vägen fram.